Startare V64 är Tiostar och Sambo och 11 Togge är strukna. Och ni andra som spelat V64 har lika stort förtroende som Linda och Benny för hästarna 3 och 5. Där släpper bilen iväg fältet. Jämn inledning, två oxar, Dalgo öppnar bra. Galopperar nummer 3, Inherit Value. Kort efter start, galopperar nummer 3, Inherit Value. Det är inte alls bra inledning, Linda. Nej, det kan man ju knappast påstå. Nu är det bara hoppas att han ställer sig i trav. Galopperar också nummer 5, Pegasus. Bok och ingången av den första svängen. Då har båda favoriterna, Lindas enkelsträck 3, Inherit Value och Bennys nummer 5, Pegasus Bok, och gjort bort sig. Snacka om trist inledning. Det är 4 Quackpot som pressar utvändigt nummer 2, Xar Dalgo. Och 4 Quackpot, Per Lönnartsson, har tagit över kommandot efter 500 meter. Ursinnigt tempo, 1.08,5 är tidsnoteringen efter 500 meter. Och Benny, Pegasus Boko och nummer 3, Inherit Value, de är 100 meter efter ledaren. Har du gett upp? Nej, men det är ju jaha, man ska tippa vilka som ska vinna. Ja, då är det ju tråkigt förstås. Mm, det borde du ju ha lärt dig vid det här laget eftersom du under alla tidigare år tippat de som ska förlora. Ja, jo, det har du rätt i, men ja. Förr eller senare trillar poletten ner, vet du. 4 Quackpot leder före nummer 2, Xar Dalgo. Tredje in är nummer 9, Sergio. Först i andra spår nummer 1, Mr. Outstanding. Andra ytter för nummer 8, Straight Up. Fjärde invändigt nummer 6, Canadia. Avslutade hela gör nummer 7, Lindis Road. Per Lennartsson har bestämt tempot första kilometern till 1.13,9 bakom nummer 4, Quackpot. Och de två favoriterna, 3 Inherit Value och nummer 5, Pegasus Boko, de joggar en bit bakom klungan. Och Linda, nu är det väl ändå dags att ge upp? Jag har gett upp. Det här vinner Per Lennartsson. Med ledande nummer 4, Quackpot, som är en norsk-amerikan. Som har galopperat i de 5 senaste starterna, men visat god fart mellan galopperna. Nu har han travat så här långt av loppet, men fått öppna väldigt, väldigt hårt för att komma åt täten. Ett Mr. Outstanding är på utsidan. Två Xar Dalgo är i ryggledaren. Andra ytter har Jorma Kontio bakom 8, Straight Up. Tredje invändigt nummer 9, Sergio. Tredjest i andra spår nummer 7, Lindis Road. Också avslutar nummer 6, Canadia. Bara kurvan plus upploppet kvar. 4 Quackpot, 1 Mr. Outstanding är nästan sida vid sida där. Bakom smyger hela tiden nummer 8, Straight Up. Upploppet kvar, nummer 4 Quackpot. Nu under press från nummer 1, Mr. Outstanding, som är på väg att avgöra. 4 Quackpot, 1 Mr. Outstanding skaffar sig kommandot för Björn Gupp. Då kommer nummer 8, Straight Up. 1 Mr. Outstanding, före nummer 8, Straight Up. Men nu nummer 8, Straight Up först. Jorma Kontio kommer att ställa till med en praktfull sensation i avdelning 1. 8 Straight Up tar årets första seger. Det krävdes 15 starter för att fixa den triumfen. Ingen hade mer än hästen. Jorma Kontio sålade bort många kuponger. 2 i mål nummer 1, Mr. Outstanding. 3 nummer 4, Quackpot. Vinnarodds 87,13. Segertiden 14,1. Titta på utgångsvärdet. 1388 kronor. Aladdin är Wallach, det råder inget tvivel om. Hur det är med Benny Haag kan och hans fru Maria svara bäst på. Men ryktet säger att han är Wallach. 6 Aladdin öppnar bra och på väg att hand om täten. Galopperar gör däremot favoriten nummer 5, Gilbert the Great. Strular inledningen gör också nummer 12, Ocean Wind, liksom 11, Clever Forever. 6 Aladdin, Sören Eriksson enkelt i täten. Före 2 Fred's Night med Rotar och Setsund. Först i andra spår nu nummer 3, P.T. Rich. Illa till genom den första svängen. I tredje spår travar nummer 4, Agobra Fiji. Länge ner som trea i andra spår strax. Kristina Erlandsson bakom Linda Erlandssons idé nummer 10, Sweet Prince. Har bakom sig 9 Corton Dix och 7 Loverboy Index. 6 Aladdin, Sören Eriksson. Mycket, mycket bekvämt i ledningen. 500 meter och travats på kilometertiden 1.18,1. Sören Eriksson tittar långt efter favoriten 5 Gilbert the Great. Som nu dyker upp i höger bilkant. Det är upplagt för Sören Eriksson. Tillbaka loppet 700 meter från mål 6. Aladdin varvade på 1.18,3. Fick samtidigt favoriten 5 Gilbert the Great på utsidan. Steve Johansson väljer att köra offensivt trots startgalopp för favoriten. Ute i tredje spår längre ner nummer 9, Corton Dix, Karl-Erik Lindblom. Ryggledaren 2 Fred's Nightmare. Andra ytter för 4 Agobra Fiji. Kristina Erlandsson bakom nummer 10 Sweet Prince är ute i tredje spår. Kommer galoppen för nummer 10 Sweet Prince. Ingen framgång för Erlandssons i det här loppet. Åtminstone inte för hon som körde. 6 Aladdin leder 300 meter från mål. Favoriten 5 Gilbert the Great pressar oförtrutet vidare. Där bakom 4 Agobra Fiji, men det handlar om de två första just nu. 6 Aladdin, 5 Gilbert the Great. Det är nummer 5 Gilbert the Great som tämligen enkelt skaffar sig kommandot före 6 Aladdin. På tredje plats nummer 4 Agobra Fiji, men det är nummer 5 Gilbert the Great som har svarat för en bra prestation. Inleder med galopp, rundar hela fältet och vinner enkelt. Avstannande för Stig Johansson, rätt för Linda som tar ledningen.
5 Gilbert the Great vann före 6 Aladdin och 4 Agobra Fiji. Vinnarodds 2,43, segertiden 16,4. Värdet är 2514 kronor. Benny Hag och Linda Erlandsson styra Sverige. Nej, det går inte. Starten har gått. Galopperingen i inledningen gör nummer 12 King One. Favoriten är Tim Arne, öppnar bra och är på väg att hand om täten. 3 Kalesko galopperar. 1 Tim Arne och Jarno Koskela har täten. 2 Improve Sim följer i rygg. Först i andra spår lindas i det nummer 5 Circus Halton. Men Jarno Koskela som har kört favoriten är Tim Arne vid ett tidigare tillfälle. Då blev det vinst. Har nu mycket säkert tagit kommandot och blir givetvis ytterst svårslagen. Hästen har vunnit 8 av 19 starter i karriären. Och kommer strax upp till den första mellantiden, den efter 500 meter. 1 Tim Arne har fått springa snabbt. 1,10,5 efter 500 meter. Men nu lugnar Jarno Koskela tempot. Favoriten är Tim Arne, ser bra ut i ledningen. Tillbaks i loppet 600 meter från mål. Enligt den officiella tidtagningen så varvar det Tim Arne på 1,12,9. Har 5 Circus Alton på utsidan, fram via tredje spåren nummer 10 Dick Darcy. Med i spåren också nummer 9 Global Bounty. Ryggledare nummer 2 Improve Sim, vandrytter för 4 Master Cape. Men det är favoriten heter Tim Arne som fortfarande ser pigg ut. Jarno Koskela tittar åt höger, upptäcker att 5 Circus Alton visar trötthetstecken. Ute i tredje spår nummer 10 Dick Darcy. Långt ut i banan också nummer 11 Top Will. 3 hästar är beredd vid upploppets början. 1 Tim Arne, 45 Circus Alton och 10 Dick Darcy. 1 Tim Arne fortfarande med grepp. 5 Circus Alton har inte gett upp. Längre ut försöker 10 Dick Darcy och 11 Topville. Men visst, det blir favoritseger. Jarno Koskela pallade för trycket. Svarade för en säker styrning. 1 Tim Arne vinner hur lätt som helst. Avdelning 3, rätt för både Linda och Benny. 1 Tim Arne vann före 5 Circus Alton och 10 Dick Darcy. Vinnarodds 1,59. Segertid 1,14,4. Värde 2862 kronor. Tillfällig dispens för nummer 1 Alien Chip som får stanna i Sverige åtminstone till det här loppet är klart. Han är mycket stor favorit. Bilen släpper fältet 2. TB Winner öppnar kvickt med 4 Picadora på utsidan. Sedan följer 1 Alien Chip som är på tredje plats. Snabbt fram via spåren också nummer 7 Tsar Dan Värn. In i den första svängen, 2 TB Winner, Erik Adelsson i täten före 4 Picadora. Skjutsar Dan Värn, travar först i andra spår. Andra ytter för nummer 1 Alien Chip. Men det ser ut som att hästen inte är riktigt tillfreds med den positionen. Springer och slänger lite med huvudet. Kan vi förvänta oss att Torbjörn Jansson gör någonting åt det, Benny? Ja, det vet jag inte, men jag tror att Linda kommer åka av tröjan på i alla fall. Hoppas att hon har någonting under då. 2 TB Winner och Erik Adelsson bestämmer tempot till 1,15,2. Och nu går det ännu långsammare. Skjut Tsar Dan Värn, Robert Berg på utsidan. Den här som inledde ytterst lovande. Men nu gör comeback efter 5 månaders bortvaro på grund av magproblem. Hästen har vunnit 5 av 7 starter i karriären. 4 Picadora, ryggledaren, andra ytter ett Alien Chip. Sedan följer tredje invändigt nummer 9 Sheridan Hanover. Längre ner utvändigt nummer 3 Countess Tomali. Fjärde ytter för 5 Matador Zone. Stiltje för 2 TB Winner som är en riktigt, riktigt bra häst. Uppfödd och ägd av Thomas Brolin. Erik Adelsson sköter hästen i det här loppet. Och ett Alien Chip sitter i andra utvändigt. Tempot 1,17,4. Ger det skrämsel, Hicka Linda? Nej, det gör det väl inte tycker jag. Jag tycker att Alien Chip verkar förstå Torbjörn Jansson på ett alldeles strålande sätt. Han förstår i varje fall Torbjörn bättre än vad han gjorde Benny Hag. Kanske inte så konstigt. Vilket språk tror du de pratar? Någon blandning mellan norsk, amerikansk, svenska kanske. Mm. Ut på sista långsidan nu, 2 TB Winner ökar tempot. Skjutsar Dan Värn på utsidan. 4 Picadora visar trötthetstecken i rygg. Ledaren 1 Alien Chip, perfekt placerat som tvåa i andra spår. Har bakom sig nummer 3 Countess Tomali. Betydligt snabbare springer hästarna nu, 2 TB Winner. Skjutsar Dan Värn på utsidan. 1 Alien Chip där bakom. Övriga har bekymmer. 3 Countess Tomali kan följa med hyggligt på fjärde plats. Men det är 3 hästar som det handlar om. 3 riktiga topphästar. 2 TB Winner, Skjutsar Dan Värn och nummer 1 Alien Chip. 3 Countess Tomali gör det bra på fjärde plats, på femte nummer 5 Matador Zone. Men det är 2 TB Winner som kommer att leda vid upploppets början före Skjutsar Dan Värn. I tredje kommer då nummer 1 Alien Chip. 2 TB Winner, mitt i banan kommer nummer 1 Alien Chip och närmar sig. 2 TB Winner, 1 Alien Chip kommer upp på utsidan. 2 TB Winner, 1 Alien Chip. Det är väl så att norsk-amerikanen 1 Alien Chip vinner. Det spelar ingen roll om man kan svenska eller inte. Han är bäst i det här loppet. Och definitivt en sevärdhet på svenska travbanor. Torbjörn Jansson körde, rätt för båda igen.
Tre riktigt bra hästar stred om segern i avdelning 4. Ett Alien Chip vann före 2 TB Winner och 7 Sardan Värn. Vinnarodds 1,71. Segertiden 14,8. Värde 3689 kronor. Bordsnumret finns i handeln från och med den första advent. Missa inte tillfället att köpa den. Mycket bra start för nummer 1 Creamy Pepper som tar hand om ledningen. För nummer 8 Solomic. Fram nu på andra plats nummer 3 Goodest Dollar. Ute i spåren avancerar nummer 7 Milky Boy. Men det är ett Creamy Pepper, Carly Klimblom som har täten. 3 Goodest Dollar i rygg. Först i andra spår nummer 7 Milky Boy. Andra ytter 2 High and Mighty. Fram via tredje spår nummer 4 Bravo Tilly. Längre ner i andra spår som trea just nu nummer 9 AC Fantasy. Som bakom sig är favoriten nummer 6 Corporal Marib. Ett Creamy Pepper i täten kommer från en enkel seger på Mantorp. Får strax sällskap av 4 Bravo Tilly på utsidan. 500 meter har travats på 1.17,5. 2 kilometer kvar. Ett Creamy Pepper leder favoriten i femte utvändigt. 700 meter kvar. Ett Creamy Pepper varvare på 1.18,3. Fick samtidigt nummer 6 Corporal Marib. Loppets favorit på utsidan. Han är just nu 2. Ryggledaren 3 Goodest Dollar. Först ut i tredje spår nummer 2 High and Mighty. De två första varven travades på 1.18,4. Andra ytter har 4 Bravo Tilly. Tredje inner 8 Solomic. Försöker i spåren som andra häst gör också nummer 5 Kvanne RR. Galopperar nummer 2 High and Mighty. Ett Creamy Pepper, 6 Corporal Marib är de två främsta. Ryggledaren nummer 3 Goodest Dollar. Ut i tredje spår nummer 4 Bravo Tilly. I fjärde spår kommer nummer 5 Kvanne RR. Men det är Carl-Erik Lindblom som leder bakom nummer 1 Creamy Pepper. Han vill inte ge lucka till 3 Goodest Dollar som följer i rygg. Ett Creamy Pepper före 3 Goodest Gold Dollar. 6 Corporal Marib har inte gett upp längre. Ut 4 Bravo Tilly och 5 Kvanne RR. Men Carl-Erik Lindblom har det under kontroll. Han vinner med nummer 1 Creamy Pepper. Och därmed så har Benny nu kvitterat till 3-3. Ett Creamy Pepper vann före 3 Goodest Dollar och 6 Corporal Marib. Vinnarodds 5,67. Segertiden 17,1. Värdet inför den sista avdelningen 12,080 kronor. Alltså över lång distans 2,640 meter. Favoriten näst längst ut bakom startbilen 7 Nestor Sund och Stig och Johansson som inleder lugnt. Desto kvickare nummer 1 Leo Farming som tar hand om ledningen. Så kommer nummer 6 Natalie Burger på utsidan och är på väg att överflygla ledaren i den första svängen. 6 Natalie Burger har täten för Roger Malmqvist. Får 8 Top Farming på utsidan. Ryggledaren nummer 1 Leo Farming. Fram via tredje spår längre ner nummer 8 Killian Sand. Sen är Roger Malmqvist nu inställd på att släppa täten till nummer 8 Top Farming. 8 Top Farming och Jorma Kontio får överta täten före 6 Natalie Burge. Uppe på tredje plats nu nummer 4 Killian Sand. Sedan följer ett Leo Farming. Illa till i tredje spår också nummer 3 Imperial Dor och Yngve Gustafsson. 1.11,0 är tempot första halvvarvet. Rune Sörensen bakom 4 Killian Sand är inte nöjd med det. Utan är fram och prövar lite för täten men... Jorma Kontio har förstås ingen tanke på att släppa bakom 8 Top Farming. Och Benny, så här långt en bra löpning för 6 Natalie Burge och Roger Malmqvist. Synd att du inte tog med ekipaget på systemet. Jag slarvade när jag läste programmet. Hade jag vetat att Roger var med, då hade jag ju spikat direkt. Ja, det där kan bli ödesdigert. 6 Natalie Burge, en bra löpning i rygg på ledaren. 4 Killian Sand får trava först i andra spår. 500 meter travades på 1.11,8 och 1000 meter travas på 1.12,9. Mycket snabbt tempo. Tredje invändigt ett Leo Farming, andra ytter 2 Gold Ship US. Björn Goop har placerat nummer 9 Medic Spring som trea i andra spår. Bakom den duon finns nummer 5 Joe Montana. Favoriten däremot nummer 7 Nestor Sund och Stig och Johansson är placerat som femma i andra spår. Men å andra sidan Linda så talar ju det höga utgångstempot för att Stigo ska kunna blanda sig i striden vad det gäller. Absolut, en stark häst han sitter bakom Stig och Johansson så han kommer säkert tycka upp när mållinjen vankar. Så Natalie Burge tycker jag fortfarande ser väldigt morsk ut där i ryggen på ledaren och jag undrar om inte Benny börjar känna sig lite ledsen nu. Stig och Johansson är definitivt inte ledsen. Han verkar offensiv bakom nummer 7 Nestor Sund som nu är ute i tredje spår. Väg fram mot tätduon 8 Top Farming och 4 Killian Sand. Allt jämt i rygg på ledaren nummer 6 Natalie Burge. Och Benny där borta på läktaren. Är det inte så att du är lite orolig nu att hon ska få luckan och ställa till det för dig? Jo, det vore ju förkrossande om Roger vinner. Jag är inte med honom. Nej, jag är nästan knäckt. 2 Gold Ship US är ute först i tredje spår för Torbjörn Jansson. Andra ytter nu för nummer 9 Medic Springs. Andra häst i tredje spår nummer 7 Nestor Sund. Fortsatt tufft tempo 1.14,5 de första två varven.
8 Top Farming, den har Benny med på systemet, leder 4 Kilian Sanderna, både Linda och Benny med där på andra plats. 2 Gold Ship US ut i tredje spår. Nu måste Stig Johansson ut i fjärde spår bakom 7 Nestor Sur, som helt plötsligt får väldigt långt fram Linda till ledarhästen. Ja, det blir väldigt svårt. Han kommer att gå bra över upploppet, men frågan är om det räcker, Johan. 8 Top Farming visar trötthetstecken. Fram i andra spår 9 Medic Springs i tredje, 7 Nestorsund i fjärde, nummer 10 Seboy. Just nu 9 Medic Springs, så kommer favoriten 7 Nestorsund närmare och skaffar sig greppet. 7 Nestorsund jagas nu av nummer 10 Seboy, som kommer närmare och närmare. 7 Nestorsund, 10 Seboy närmar sig hela tiden och gör också mållinjen. 7 Lertiven kommer först i hårt. Omöjligt att säga vem som vann det där. Efter noggrann titt av målfotot konstaterades att utvändigt vann nummer 10 Seboy och Mikael Linderoth från Östersund. Nestorsund blev tvåa, ett Leo Farming tog tredje plats. Vinnaroddset 96,76, segertid 1,14,4. Dagens dubbelkombinationen 1-10 ger oddset 660,10 och V64-raden 8-5-1. 1-1-10 ger 490 249 kronor. Har ni 5 rätt får ni 942 kronor och skulle ni ha 4 rätt erhåller ni 13 kronor.